Oh, what the fuck? Ja, du dör. Rogue. Eller en sexy rogue med fucking fullt set och fucking... Han ja, kommer till dig. Nej, det är det. Det är det. Han kommer sen komma till måste, dig. Jag måste döda den där. Nu. Trap, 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 trap. Så, alltså, still. Du kan releasa. Jag vill se det här. Han kan inte ha sett mig, du ska redan. Ah, fuck. Han resistar den, helvete. Ah, jag tog på riktigt. Fucking little dick piece of shit, man.